Kan någon säga mig varför? Fattar inte, kom tillbaks, liv med mig. Jag vill ge upp. Jag vill komma till dig, kompis. Men jag kommer inte att komma på ett bra tag. Du var min bästa vän. För snart 10 år sedan träffade vi Sebbe och hans kompisar för första gången. De bodde i ett radhusområde i utkanten av Göteborg. Redan när de var 14-15 år började de med droger. Alldeles intill deras bostadsområde ligger Angeredsbron. För en vecka sedan hoppade en av killarna från den bron. Han hette Johnny. Han blev 23 år. Det här är berättelsen om Henke, Sebbe och Johnny. Det finns minnen, stunder som alltid kommer att finnas. Jag tänker på det hela tiden. I mitt hjärta har du en stor plats som alltid kommer att stanna. Vi har haft kul tillsammans. Det var stunder där vi hatade varandra och älskade varandra. Hoppas att du har det bra där du är nu. Du var min bästa vän, men nu lever du inom mig. Din vän Henrik. Ja, vad var det som hände? Varför hoppade han? Jag mådde dåligt. Ja. Jag tog ett tag efter begravningen när man var här lite grann i alla fall. Jag fick sån städning istället, så jag stod runt och städade typ 3 gånger om dagen istället. Hemma, i en vecka. Istället för att tänka på det. Så det var ju rent hemma i alla fall. Nej, inte tillräckligt högt där ändå. Inte tillräckligt högt där ändå. Det är en annan som har hoppat tydligen innan. Men framtiden, jag vet inte. Man har mycket planer, de är klart. Det skulle vara roligt att ha något eget företag. Så. Satsa på något eget, om en någon bra idé eller något. Och vi är så pass bra kompisar då. Eller, vi, ja, man, vi är med varandra nästan varje dag. Vi tröttnar aldrig på varandra, det spelar ingen roll vad det är nu, men som han, jag vet inte, vi och han skulle kunna bygga upp något bra, tror jag. Bara man kommer med någon bra idé då. Så. Ja, det är det som är frågan, vad man ska börja med, som, så får man vill ha ett företag, men okej, det är mycket jobb, det är ju typ ingen semester man kan ta sen efteråt. Jag har haft lite snack om bilar och så här. Mm. Ja, bilar då. Mm. Lite fixa bilar och sälja och så här. Det är liksom bara småplan och bara få ihop pengar just nu då. Va? Sen kan man få det att bli större då, man får börja någonstans. Men... ja, jag vet inte. Jag trodde han tänkte på det som kommer att komma för oss. Jag tror han tänkte på sig själv. Jag pratade ju med honom i telefonen, i mobilen, precis innan han släppte då. Gjorde jag. Ja, då sa han att han älskar oss. Och det vet jag att han gjorde. Ja. Ja, de hade varit på, eller de var på fest. Den var... Det hade blivit bråk. Och då hade någon ringt polisen i lägenheten. Så polisen var ju på väg. Så ringde jag och då stod han på bron redan. Nej, jag sa han orkat mer.
Han grät ju framför allt. Och sen när han hade sagt då, ja, jag älskar er och ja. Då stängde han av mobilen och kastade mobilen först. Ja, så 2 minuter efter jag hade pratat med honom så släppte han racket. Och det... Och då hann ju Johnnys lilla syster fram. Så hon stod ju på bron när han hoppade, om man säger. Natten jag inte kunde sova med mina vänner som har gått bort. Ja, det här är en grej jag skrev när jag bodde på behandlingshem då. Varför ska man leva när man inte har någonting att leva för? Min livsnista ligger en halv mil under jorden. Vilka beslut ska man taga? Kan ingen förstå mig? Jag vill inte vara kvar här. Jag vill vara någon annanstans, men jag vet inte vart. Kan ingen byta själ med mig så man får ett perfekt liv med en mamma och en pappa som lever tillsammans och har valbara råd och så hund. Henke är ihop med Hanna. Båda missbrukar droger och nyligen tog Hanna en överdos av GHB. Låt oss sitta. Råkade ut för natten här då, sen höll på att dö. Det är, saken är så att minnet av den här kvällen är, finns liksom inte då, va? Jag minns bara små stunder att jag hade ont och fått in mig för mycket. Mm. Och så händer det, och en väninna till mig hittade mig på golvet hemma och ringde ambulansen. Så vaknade jag bara på sjukhuset med slangar och såg bara vita ljus och undrade vad det var. Så jag har varit mycket droger och sånt, mer än jag själv har insett. Så, ja. Det har blivit mer, man tror inte att det är så mycket som det har varit, om man säger så. Ska du säga någonting? Nej. Jag såg dig först och så, som vanligt med någon kork. Jag kommer ihåg att jag såg dig och sen vet jag inte mer. Blev du inte rädd? Jo, det blev jag faktiskt. Jag tänkte inte när jag gjorde det. Nu efterhand så tänker jag att varför egentligen. Vi måste vara jävligt lätt på filmen att ta över oss. Ja, det kan inte ta den över, då ska vi ta den kort. Ja, det är jävligt inte. Ja, det går inte att vända med alkohol, vet du. Jag är väldigt känslig person, så. Men jag visar inte det så mycket. Jag är väldigt deprimerad, så. Mycket ångest. Mina vänner vet allt. Mina syskon. Min familj. Men jag vill inte att de ska se mig gå ner mig så kraftigt som jag gjort på senaste. Därför jag är hemma så mycket.
mycket med morsan också. Att man ljuger så mycket som man gör. Men jag tycker det är bättre att... Det, jag säger inte det att det är bra att ljuga för sina nära och kära, men det är bättre att ljuga för sina nära och kära än att se det. Alltså, så att det att, än att de vet om att man går ner sig så kraftigt som man gör. Jag orkar inte med att leva det. Det är livet som man lever, men nu lever man ju det här livet ändå. Den kvällen tar Henke en överdos av GHB. När ambulansen hämtar honom har hans hjärta stannat. Sen så vaknade jag upp och så såg jag bara vita lampor. Och tänkte jag, vad fan är det här över himlen, tänkte jag. Så hade jag en mask, så tog jag av mig masken. Vet, så jag hade tagit mitt första andetag 12 på dagen. Och 7 hade jag slutat andas på morgonen. Så det är... Jag legat i respirator i 5 timmar innan. Den kvällen där, måndag var det nog, så kom Hanna där. Hon hade, vi hade varit upp hos kompisen som bråkat. Så jag är med en alldeles liter GHB, den blåa skiten. Varför tog du en och en halv deciliter? Jag ville bara somna. Du ville då? Ja, för tillfället ville jag det. Varför? Ja, det var jobbigt. Läge, ångest och deprimerad. Och... Så som man är när man är, lever det livet. Hallå, oj. Jag tänkte hämta grejerna det och samtidigt. Så var de med och kör här nu. Nej, jag tänkte för Jerry, han ringde. Sluta! Får du sitta? Så, och du också. Så, sitt ner. Sitt! Sitt! Vad fan, varför är det här 5 i morse? Jag hade en jävla nationalsång på tv. Kom! Ja, vad fan, ja. Så, jag kommer upp igen snart då. Första gången jag provade droger var hasch. Och rökte. Sen har pratat amfetamin och första gången var på min student, sen tog studenten. Jag tänkte att jag har varit fotbollsplan här borta och släppa dem en stund. Jag tyckte det ser bra ut med här en pilla dagen. Och nu då, efter det här som hände nu i förra veckan, då förstod jag att jag var en pundare. Förstod jag inte sett mig själv som det innan. Man tänker inte på det, för man, är man arbetslös och går hemma och andra ser det, men jag ser det inte. Mina vänner som jag inte håller på, säger till mig, du får lugna dig. Men jag bara, ja men herregud, det är ingen, du vet så här. 2,5 månader satt jag och tog kort varje dag innan jag åkte in här nu på sjukhuset. Så då fattade jag liksom att herregud så är jag aggressiv och aldrig varit. Jag hade bara aggressioner hela tiden. Så att jag knäckte näsan på en tjej. Alltså för att jag sa, det är inte jag Anna. Någon vecka senare får vi höra att Henke hamnat i bråk. Han har häktats och i väntan på rättegång genomgår han rättspsykiatrisk undersökning. Henke är bara 18 år gammal. Vad så? Vad händer? Tjena grabbar. Tjena grabbar. Allt bra eller? Ja, det är lugnt. Okej. Ja, ja. Nu är jag hem. Nu är det här. Ja. Jag vet inte hur mycket du kan berätta, men nu vill vi skötta till. Nej, det var... Ja, det var ett helvete i alla fall. Var det. Vi var, jag skulle åka till en kille då, kolla på en skyddsväst. Så snackade med en annan kille som hängde med mig dit. Och han som hade västen var skyldig honom pengar. Och så upp i lägenheten och så blev det ett jävla hallå. Ja. Och sen så... Kom polisen hämta mig hemma hos mig. Vad är du anklagad för? Grovt rån och medhjälp till utpressning. Fast jag har gjort några kriminella grejer innan också, men det har ju inte varit... Ja, det har varit mest bilstölder och misshandel och sånt. Jag har blivit dömd 7 gånger innan det här. Så det är min 8:e gång nu. Morsan köttade på mig att jag skulle ta upp gymnasieutbildningen igen. När jag sitter inne och läser upp. Men jag kom in på, jag gick ett år på IB och läste upp mina betyg. Jag kom in på fordon, men sen tog ju drogen över. Jag gick det en månad ungefär.
Så jag tänkte man kanske kunde börja med något sånt igen. Så man får tiden att gå. Blir det någon tatuering med henne? Ja, det blir ju. Så att det är. Ja, nej. Men den jag har i tanke med Steve Sebbe. Jag är orolig för han framåt och det är dåligt sådana grejer. Så nu känns det som att jag har svikit honom när jag har åkt in. Men det får hoppas att han förstår. Så träffa läkaren. Jag vill inte ha någon jävla sobril. I så fall får han ge mig fan så mycket starkare för att funka inte med. Men det med Henke, var folk på att träna på någonting nytt? Han när skulle åka upp och träffa. Han var jätteglad och positiv såg jag. Så sa han så, ja men ifall du så mår dåligt får du krama om Sebbe. För han är ändå min bästa polare och detta när vi kunde snacka med honom med. Och frågan är hur det var med mig och det var alltid mycket positivt första gången. Sen plötsligt tog jag värsta tvärvändningen då veckan efter. Han hängde sig i cellen så kom de precis in och så drog de ner honom. Ja, jag tog inte det på allvar. Men å andra sidan var det ju ingen som tog Johnny på allvar heller när han sa att han skulle hoppa. Fick min dom igår. I 2 år. Så det kändes ju lite jobbigt. Jag fick ett utbrott. Fan. Ja, jag brukar alltid dunka skallen in i väggen och bli förbannad och så. Så det, några gånger. Det man tänker så jävla mörkt hela tiden på framtiden nu. Jag tänker bara på hur misslyckad man är och man försöker komma upp på banan igen, men så faller man ner igen. Har du lyckats lyfta med GB då? Nej, jag fick en kvart idag. Så det var lite så golat så bra. Det är därför jag gick upp hit idag nu. Så att det... Ja. Det går inte framåt för någon av er för tillfället? Nej. Det är det inte. Jag får ju vansinnesutbrott hemma. Så går hemma och kan få panikångest. Sådana här. Så vet jag inte vad man ska gömma sig under stolen eller vad man ska göra för att försvinna liksom. Det som Henke sa, är bättre att slå huvudet i väggen och få huvudvärk än och tänka på alla tankar man har. Jag vet inte vad man ska göra. Äta piller tydligen. Så nu ska jag hemma äta Florextin som jag inte ens vet vad det är. Så gärna man blir glad igen. Han har ju alltid varit livlig, rastlös. Det ska ju hända grejer hela tiden. Du säger ju hans kompis med. Fan vad tråkigt det är när du inte är hemma. Det händer ingenting. Du hittar alltid på massa grejer. Ja, inte bara dumma grejer då, utan roliga saker. Så när han börjar dagis. Han gick inte upp i sängen. Hemma. Fick dra med han. Han var ju tvungen att gå på dagis. Jag gick i skolan och så jag... Liksom var ju tvungen. Så kom vi till dagis. Var det världens liv innan jag fick ur han i bilen. Och sen på dagis. Sen så hann jag bara åka. Kom till skolan. Så ringde de från dagis. Så han har rymt. Han är ju duktig som man vill. Han är ju skärpt. Han var nog 15. Då ringde de ju nerifrån gården då. Då hade ju kom ju polisen dit och tog han då. Va? Och då ringde de efter mig att jag skulle komma ner då. Och då fick jag följa med till polisstationen då. Då låste de in han där ett tag och... Då fick jag ju veta att han hade tagit. Jag kommer inte ihåg om det var GHB eller vad det var. Efter domen på 2 år placerades Henke i fängelset i Kristianstad. Där kommer han ofta i bråk och till slut flyttas han till Fosieanstalten i Malmö. Där bedövas han genom tung medicinering. Efter ett par månader har han gått upp över 30 kilo. Jag har ungefär 25-30 piller om dagen just nu. I kvällen så har jag 2 stinnakt, 2 nitrosepam. 4 i psykos, 1 milligram Haldol och 200 milligram Zorkul.
på morgonen så får jag en typ en hand med, man skulle kunna säga att jag sväljer en hand med grus. Så känns det ungefär. Jag är en sån person, måste hävda mig. Det har blivit fyra skadegörelser, hot mot tjänstemän, eller tjänstemän och kvinnor. Våld mot intagen två eller tre gånger. Och självmordsförsök tror jag varit en gång. För första gången sedan Henke hamnade på Fosieanstalten ska hans mamma träffa honom. Hans bror och en kompis följer med. Ja, det är vakten. Ja, vi ska hälsa på Henrik. Välkomna. Tack. Du har inga pengar, ingen mobiltelefon. Inga cigaretter. Jättebra, kan du gå vidare? Det blir nog lite känslosamt detta. Lite där, tror du? Jajamän, vi får se. Du ser så glad ut nu. Ja, tjena. Hallå. Hallå, Roger. Hej. Hallå. Tjena. Det kommer glassmugga sen. Ja. Hallå, Roger. Det låter ju goda. Nej. Du har gjort lite tavlor till det. Har du gjort tavlor till mig? Ja. Varför är det 23 december? Jaha, det är snabbt som går till. Jaha, okej. Jag är helt matt alltså, du vet. Jag har suttit och darrat den senaste timmen. Känns snart inte jävla, Henrik. Nej. Fan, jag gör 16 kilo. Ja. Jag tycker det är rena vansinnigt att de ger dem så mycket tabletter. Men det är, vi har en ny läkare nu, han säger att det är ett specialfall. Ett specialfall? Ja. Vad då för specialfall? Nej, jag var paranoid en gång. Jag trodde att det var bomb inne på min cell. Jaha. Ja, jag var på natten också. Så jag satte mig längst ut mot dörren. Så satte jag den som öppnade. Då fick jag spruta i rumpan. Så var det godnatt i en vecka. Och så vaknade jag upp så här. Och så sa läkaren så här. Ja, du har fått en psykos. Vad var det vad jag visste? Jag trodde bara det var en bomb här inne. Ja. Du har inte sett min tatuering på benet, va? Det var länge sedan. Visa då. Ja, men det morsan fått det. Kolla här då. Det är ingenting jag var för i. Fan, det är tyvärr. Påhjärta på. Nej, vad fan är det? Nej. Hanna. Jag var tramsig, du vet. Jag vet inte, jag sluta nu, för helvete. Men jag är självkär, har du fattat det? Du gött med Hanna. Hur ser du med Hanna då? Framtiden med Hanna? Ja, du, det, jag vill ju vara kvar med henne, men jag vet inte om hon orkar vänta med mig. Men det, ja, det är hon som håller mig kvar nu, faktiskt. Det. Jag tänker mycket på henne. Det är nervöst. Man tappar ju kontakten, jag vet inte. Så har han skrivit lite konstiga brev till mig och sånt. Så då blir det lite... Ja, ser vi på han. Det känns ju dumt att bara skita i han. För det gör jag egentligen inte. Så att... Henke blev så beroende av alla tabletter han fick att man till slut tvingades skicka honom på avgiftning i Göteborg. Hanna har inte sett honom sedan han åkte in. Hallå? Hej. Hur är det? Hur är det? Jag blir chockad att se dig. Mm. Just nu mår jag som en kung, eftersom du har hört av dig. Så... ja. Så du vet. Jag fortfarande älskar dig. Det har varit jobbig fan alltså. Ja, jag vet. Ja, det är kanske lite tosigt. Nej. Fan, hur är det nu då? Eller liksom, är det Malmö och sånt? Vad hamnade jag liksom? Nej, jag fick gick in i en psykos. Jag var inne i en psykos i 3 månader. Ja. En sån psykos, du vet. Som jag... Jag fick ju brev och sånt och det... Ja, det var då jag var inne i en psykos. Jag trodde att det var bomber på rummen och... Såna grejer. Men det, den har gått över nu. Så jag hoppas på att det ska bli bättre med... Mm. Hur det blir mellan oss. Ja, det är bara lite bra. Jag har inte hört av mig direkt. Nej, jag har varit skitkastad, men det har varit... Jag fattar, jag förstår dig att du inte har hört av dig. Ja, nej, jag förstår, men det är liksom...
det blir lite konstigt allting. Alltså jag tycker det var skitjobbigt för det första när du satt, man säger så. Mm. Och jag ska fortsätta på utsidan liksom och sen flytt och lägenhet och allt vad det var. Så det är liksom övertygande svårt. Ja. Jag har inte kunnat tänka så... heller. Jag har inte kunnat göra någonting från fängelset. Det har inte varit så lätt för mig. Jag kan inte ringa dig när jag vill den. Jag kan få ta på det och skriva ett brev. Jag menar, jag har slut med stiga brev liksom, du vet. Jag fick inte ens ett utkort, du vet, förrän nu. Mm. Men... Men sen blev det ju också då när jag fick de breven där. Som jag sa till dig, när du skrev. Ja, det var lite så här bara, wow, du vet. Ja, men det var grejer jag fick för mig. Ja, nej, jag förstår, men det blev fel för mig också, om man säger så. Ja. Jag började fundera, när vad är det här? Så här tänker jag. Att om du är på någon fest någonstans så sitter en kille så jag håller om det bara. Ja, han Henke, han är ingen bra för det ena, du vet, han sitter i fängelse, han är dålig kille. Vadå dålig kille? Ja, så tänker jag. Så alla säger så, jag vet själv. Eller måste lyssna på andra gånger? Nej. Så... Nej, som du skriver brevet, jag hoppas vi kan ta upp kontakten igen. Mm. För att du är min stora kärlek. Det är klart, vad ska jag göra? Jag vet inte om han ska skratta eller gråta. Ha? Skratta tycker jag. Där. Ja, jag sätter mig så fan. Nej, men typ, när han åkte in så stannade jag ju kvar här och sen kändes det som att han fortfarande, när vi pratade, typ att jag har ju blivit förändrad, jag vet så, det känns helt konstigt. När jag pratade med Henke så sa jag det liksom att fan, när ni hade gått det är lite lättare. Ja. Mm. Att man får börja om på nollarna, vi har inte gjort så på 7 månader och man får liksom ta upp kontakten till att börja med och det känns inte konstigt allting. Det var Henke, men när du låter Henke, jag vet inte. Ja. Det känns jobbigt. Ja. Jag mår dåligt. Bensinen är slut och fan inga pengar och... Förhoppningsvis kommer det inte pengar då. Ja, det blir för mycket väl typ. Jag drog in mig en del kork igår för att man läcka. Ett par gånger. 70 gånger. Det blir kall för stunden i alla fall. Det är nyårsafton och efter nästan 2 år i fängelse ska Henke mucka. En kompis och Johnnys syster har kommit för att hämta honom. Henkes mamma har fixat ett jobb och hemma i Göteborg väntar familjen och kompisarna. Tjena. Fast den är låda. Ja. Åh. Tjena. Ja, det känns bra som fan alltså. Jag trodde fan aldrig den här dagen skulle komma alltså. Nej, jag har ingen morsan att hålla. Ja, Henke! Ja, skojar du eller? Vad gör du då? Vad gör du då? Nej, jag gör ingenting. Jag vet inte vad det är. Ja.
Jag är hemma om några timmar. Ja, men har ni åkt iväg eller? Ja, jag är på vägen nu. Kör försiktigt nu. Ja, det gör han. Ja, det är bra. Så ska jag vänta. Hej, ska jag med. Hej. Tjena, Nicke, Kicke! Det är bra för fan. Tjena, Susanne! Hur är det? Ja, det är bra. Det är gott att lämna, alltså. Fan. Ja, ska du gå upp, eller? Ja, jag vill gå upp. Ja. Hej mamma. Åh fan alltså. Hej mamma. Gamla nummer jag har. Testa en annan då. Medan Henke suttit inne har Sebbe flyttat från Göteborg. Nu bor han i Falköping hos en ny flickvän. Jag städar, jag har blivit en jävla hemmakärring, vet du? Diskar något under disken och bara, men... Du måste gå ut och röka sen. Jag sökte jobba som fritidsledare och dagisgrejer, någonting, men jag kommer inte ihåg vad det var jag skrev. Jag jobbar på dagis. Jag bara slunger jävlar på käften, nu hör jag sådana käften. Som är så utgängspannan bara. Nej, men det är lugnt. Ungar och sånt, det är lugnt. Jag menar, inga små såna här runda när du går ute. Men jag menar, de bara meriter. Jag bara, jobbar på TBV, flyttfirma, rivfirma. Och sen, alla mina år har ju varit i banka. Bara vi jobbat svart. Jag bara, målare, byggare. Bara, inga som helst papper att visa upp här. Fan, man börjar bli brusad med det här. Han är nog ingen bra person för dig. Jag... Nej, jag var ingen bra person för den heller. Jag vet inte. Det bryr mig faktiskt längre. Alltså. Ha? Alltså, det var det. Det är lätt att säga det nu, bara man bryr sig ändå in i sin helhet. Ja, det är klart. Alltså, när jag var där inne brydde jag mig hela tiden. Men det är det som inte funkar. Sitter man in så vill du bara släppa allt upp, va? Eller försöka, eller? Ja. Men du säger det på gubben ändå? Jag vill faktiskt inte ha skiten. Jag vill inte ha något utav det egentligen. Visst, skulle han dra fram en korvflaska och alla skulle festa till det på gubben såklart de fann det. Och det var värre också gjort det. Skatteverket då, kolla där. Kolla en gång, kolla närmare där. Ser du det? Lurad. Är det den cool, eller?
Vadå? Man har ju väl en sån, vadå? Men det är ju du. När hände detta? Natten till igår. Natten till igår. Mm. Vad var det som hände? Jag mådde dåligt bara och jag hade ingen att prata med. Så direkt. Mm. Mm. Men har du någon att prata med sådär under tiden nu eller? Ja, det har jag väl. Jag låg i sängen här, va? Så här, i sidan är så här. Och så öppnade jag ögonen. Så trodde jag att det stod en älg här mitt i rummet. Helt sjukt var det, alltså. Så fick jag för mig att jag skulle skära med min handled. Så tog jag en rakhyvel. Så eldade jag bort plasten så, så tog jag ut rakhyvelen. Så skärde jag mig då. Har du skulle tänka någon? Ja, det har jag gjort. En gång. Fängelset då. Nej, men när man ligger där inne sista månaden så tänker man på hur bra allting ska bli. Och man har fixat jobb och... Ja, familjen stöttar en och eller andra vänner stöttar en och sådana grejer. Sen så kommer man ut. Visst, familjen finns där, vännerna finns där. Jobbet finns ju där. I övrigt så mår jag bra om det är någonting som trycker. Som jag inte vet vad det är. Hade du träffat din pappa först? Ja, jag träffade först. Hur var det då? Nej, det var så. Han mådde inte så jävla bra faktiskt. Du? Han. Nej, han har suttit inne och han har hållit på med droger och sånt. Så var det? Ja. Vi bodde ihop ett bra tag, jag och farsan. Mm. Sen så flyttade jag när jag valde hans bil. Då flyttade jag. Men sen är jag bra kontakten. Och... Jag vet inte, farsan är alltid farsan. Inte. Oavsett vad alla andra säger så är farsan alltid farsan. Ja, det här var något. Sertralin och Zoloft har han fått. Nu kan man hålla det i stunden. Och här, ja. Att han blev galen av sömntabletten. Bollar kom flygande ut ur gardinerna. Och det är ju helt sjukt. Alltså, de blir ju helt... Ja. Första gången vi var uppe på psyket så fick han 3 olika mediciner och sen sa de till han att gå ner till vårdcentralen imorgon om du känner att du måste prata med någon. Och då fick han även där andra, då fick han ju stillnockt. Och just de här, det står ju det klart och tydligt där på FAS på datan då att man ska inte ge såna här till sådana som har haft missbruksproblem. Jag förstår inte varför de skriver ut dem. Tidigt en morgon ringer Henke och vill att vi ska komma.
Han säger att han sitter i köket hemma hos Jonnys mamma. Hallå? Hallå? Var är han? Jag ser det blod i hela trappan. Har du det, va? Du ser det. Var det inte bra, alltså? Nej, jag förstår. Är vi bra? Fan, jag måste hem och städa upp blodet innan mor och syrran kommer hem. Nej, det tar vi sen. Josef? Ja? Kan du ta jackan här då? Så drar vi igen. Fan, jag funderar fan på att starkt flytta från Göteborg, alltså. Mm. Vet du, jag mår bara dåligt när jag ser den här staden och åker förbi den jävla bron varenda jävla dag, du vet. Mina tankar så ser jag henne, du vet, Johnny, du vet, falla, du vet. Det är bara som livet är så jävla fucking hopplöst, du vet. Mm. Man har bara lust att gå ut och köpa sig en dessa gobber, du vet, men ändå inte. Det känns som att man vill ta en kolp, du vet, så blir allting, du vet, bra så, du vet. Så mår man toppen och man är social, du vet, och pigg och, du vet, allting går bra, du vet. Man lagar mat hemma, du vet, i städar och, du vet, träffar tjejer, du vet, och massa sådana grejer, men jag vet inte fan. Jag skiter i den skiten, alltså. Det är bara, det slutar ändå i... Slutar ändå när man åker in eller så dör man av en överdos, du vet. Mm. Ja, thank you. Jag är på väg till Sahlgrenska. Ja, men jag ska sluta med det. Jag vet inte, jag hade smärta i skallen, du vet. Jag satt och kollade på den här filmen av Johnny, du vet. Så mådde bara bajs. Att jag saknar han som fan, du vet. Han var fan min bästa vän. Jag var med han typ varenda jävla dag. Ja, men jag vill få ut smärta någon annanstans. Ja, men mamma. Jag är också ledsen, du vet. Men jag är ju... Jag behöver fan prata med dig när vi kommer hem sen. Ja, jag kommer hem, jag ska bara fixa det här. Det var inte meningen, mamma, du vet. Jag är så jävla dåligt på insidan, du vet. Jag kan inte hjälpa dig, du vet. Ha? Jag sitter och väntar på att de ska sy. Jag hade ju ett missbruk utav GHB, men jag har ju tagit mig ur det. Ja, det är jag. Ja. Ja, man mår ju mycket bättre då, men det är bara det här. Man kan få sina depressioner ibland. Ja. Kan väl alla få, men alla skälla sig till armen, men... Ja, sen har man en morsa hemma som är livrädd och... Ja. Sitter du med den här då? Ja. 40 hundsting. Vilka har den? Jag ska lägga ner den här skiten här. Jag köpte en kupikis till den. Henkes mamma börjar bli mer och mer desperat. Hon har ringt runt till socialen, psyket och olika läkare för att få hjälp. Hon är rädd att han ska ta livet av sig. Men de får ingen hjälp någonstans. Det enda som händer är att Henke får mer och mer tabletter utskrivna. Det här är kanske sista kvällen vi ses. Och vi kanske vill se hur jag ser ut.
Senare på natten går Henke ner i köket och tar alla tabletter han kan hitta. Efter sitt självmordsförsök blir Henke tvångsintagen på ett behandlingshem i Småland. Ja, hallå Johnny då. Dagen efter den 16 april kändes det som tiden stod still. Jag trodde inte det var sant att min bästa vän hade hoppat från Angeredsbrons kant. Våran Johnny hade tagit självmord. Jag visste inte om det var tårar som kom i mina ögon eller om det var blod. Sen vet jag inte om jag ska ha någon, du vet, att avslut på den eller... Jag kör krossen till morgon idag. Jag är roligast på hela veckan. Och gasa lite, släppa loss lite. Det finns inga tankar om. Den bästa drogen som finns. Skapa kicka på annat sätt. Ja. Riktigt gött är det. En Volta och ett LVM innan man är 20. Du menar det nästan rekord på 20 år eller? Nej, nu är man färdig. Jag känner att jag är färdig nu. Ja, det är det. Det är bara en tidsfråga. Vad gör du sen när du fyller 30? Vad tror du? Då sitter jag med en fruga och en massa skit. Nej, det är jag nog inte. Jag tror jag är... Jag vet inte fan vad jag är.